Ställ dem! Som någon glömde stänga om. Arvid, han kan heller inte sjunga. Fast han kan inte det. För hade hans röst suttit på en gris så hade inte fläsket gått att hitta. Han har blivit så rör i huvudet. Fruktansvärt. Han har en bussresa till Göteborg. Jag tror inte jag fick sätta jämt en punkare. Han såg ut som en stor jävla bakterie. Jaså. Håret åt alla håll i alla färger. Jag är nästan säker på att han hade botat hicka på Thomas de Levade. Jag frågar Arvid, vad är detta för en varelse? Jo, Arvid sa att han hade läst om en gubbe som hade haft samlag med papegoja. Han trodde det var sonen detta kan. Men han visste lite säkert. Han har blivit så är i havet. I somras ordnade han till mig en sån här hembygdsfest, så visst. Hulda fick brödsmörgåsen och koka kaffe i stora drevjer. Han sa att festen var till förmån för de svältande i Somalia. Så jävla misslyckat det blev. Kom inte en enda somalier. Fick ju slänga maten. Han är så rör i honom. Han har blivit impotent för mig. Men det beror på att jordens dragningskraft är starkare än Huldas. Och han försökte lägga upp lite grann. Ja, hon det gjorde. Hon försökte lägga upp honom med. Hon strippade för honom en gång, men då fick han migrän. I det översta havet. Det andra hände ingenting. Hon sa till henne, du får gå och kastrera det. För de hade haft en katt en gång. De kastrerade den, blev stor som fan. Så ville den alltid vara inne, men det var långt. Nej, det är ju bra, för han kan inte vara otrogen. Förresten, vet du det vad det är för likhet att vara otrogen och hoppa banshee jump? Jävla ord, banshee jump! Vet du vad det är för likhet att vara otrogen och hoppa banshee jump? Och först vet den inte riktigt om den vågar. Men sen gör den det och då blir det blöka, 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 blöka. Och så går det åt helsik om inte gommit håller. Egon sa till Arvid dig att jo, visst, du kan bota impotentingar själv, för han hade varit impotentingar med en gång. Men han äter en vitt bröd, så går det över. Så Arvid, han spände för hästen och åkte till handelsbo och sa till expediten att jag ska ha för 50 kronor vitt bröd. För 50 kronor? Så vad ska du med som bröd till? Det blir ju hårt innan du har ätit upp hälften. Ja, då vill jag ha för 100 kronor. Sen vrejade i sig tre brödkakor och så skulle man gå hem. Lisa stod där och ville åka mig hem, för det började oska lite morgel. Och hon är rädd för att få oska i huvudet. Så hon frågade om hon fick åka mig, och det gick bra. Och de hade bara kört en liten bit, så kom den blixt. Ifrån himmelen, rätt in i örat på hästen. Hästen sa, vad fan var det? Och så dog han. Det är klart han dog på dig. En blixt i örat som dig måste svi. Lisa och Arvid fick lägga sig under vagnen sen för att inte bli ihjälregnade. Då tänkte Arvid han skulle prova och se om brödet hade börjat fungera. Så han knäppte upp och frågade Lisa om hon visste vad det var som sitter där, men det visste hon inte. Jo, men han sa, med den kan man göra liv. Ja, det var bra, så Lisa, stick då in den i röva på hästen så vi kommer hem. En tävling en gång. Vänta, det kan vi göra tävling nu. Vi kan ta tävling. Jag kan göra en tävling. Kom in här, jag kommer på tävling. Kom in, vad fan är det? Jag kommer på tävling här. Var är, där är. Vi håller på att klara om, förstår du? Ja, det går fint. Nu är det tävling här. Den som blir sist kvar har vunnit. Vad sa jag nu? Så har jag den som precis tar vunnit. Det är den som är först som vinner nu. Det är precis, det är inte.
Du ska se, jag räknar det ut till som ska icke picke på ganska lajs. Du kan välja. Så får jag hålla för den att ta inte här frågorna. Det lyssnade. Nej, gör det nog fan. Jag tar in er i buren. Nej, inte buren. Kan du höra det havet? Alltså? Var du är först? Ja. Du ser här vad vi ska hitta på. Ja, du kan säga ett ord på 6 bokstäver som börjar på B. Som bandy, fast det var 5. Så det är inte dig. Blomma. Pip-pop-pop-pop-pop. Blomma. Vad heter en bokstav? Jag heter inte Blomma. Det är ju... Ja, Birger. Nej, men du ska säga det som han Magnus Herningstam. Som gör det på dig. Jaha. Vem är Birger? Vet du inte när jag går ut? Nej, men fan, var det inte rätt då? Det var då jag kanske, men då så... Vi tar en fråga till då. Nej, men nu är det inte min tur. Du måste vara någon av de andra. Nej, du ska ju svara att du svarar fel och åker ut. Fattar du inte dig? Nej. Det skulle du ha gjort. Det var fel. Då åkte du ut. Du ser hur. Vi tar den vita först. Får du finna. Nu är det. Är du bra på att räkna? Arvid är fruktansvärt bra på att räkna. Han kan alla telefonnummer utan till det. Fast han vet inte vem som har dem. Nu ska jag säga det. Vi tar... Ja. En pike hade 12 bollar. Och en pike hade 67 bollar. En pike hade 11. Och en 12. Hur många blir det? Det blir... Det blir 4 pikar. Fan vad jag lurade. Ja, men du får väl inte gissa? Jag gissar inte. Jag visste det. Nu är det där lilla randiga käringar kvar. Ja, nu är du i final du. Ja. Nu är du bra på musikfrågor. Ja, det tror jag faktiskt. Då tar vi inte dig. Nej. Nej. Vi tar en sån här Rasmus. Rebus heter det med. Rebus. Ja, det är värre. Det är roligt. Ja. Det ska bli en stad i Sverige. Jaha. Eller i Norge. Kan du gissa på mig, men det är fel då. Det ska bli en stad i Sverige. Ja. Först är det mus. Ja. Mus. Eller du kanske är rädd för mus. Ja, det är inte så farligt. Då kan vi ta ett annat djur om du heller tycker det är god. Kan ta en råtta. Eller någon orm. Ah! Ah, inte orm! För fan! För fan, jag är livrädd. De bara springer och snokar. De jävlar väl inte. Nej, vi tar mus, det är bäst. Ja. Mus plus S plus en borg, sa han. Mus plus S plus en borg. Jag är så dålig på det här. Musseborg. Musseborg? Det var det sämst. Det finns ju inte som hel. Vad är du för? Jag är för Musseborg. Ja. Vad finns du? Det finns lite mer. Jag finns inte. Det finns inte. Nej, mus plus S plus en borg. Det blir Sölvesborg. Sölvesborg. Musa heter Sölve. Och du? Hej fan! Då vann jag. Jag är bättre än jag vet. Men jag är mer bättre. Ja, det är ju final. Nu ska jag göra bättre. Och jag skjuter det här. Det var ju Ravelli. Det var precis som Ravelli. Jämligt Andersson. Albert, jag är Jonas Tern. Jag är Jonas Tern. Jag är Jonas Tern. Kom igen, Jonas Tern. Vem var det? Det var jag. Ska vi bygga? Jag räknar till 3 som vill 3. Jag vann igen. Jag vann alltid. Jag får prova.